Utan vinterväghållning, då stannar Sverige. Det är ett absolut krav att kunna flytta både varor och människor på ett säkert och miljövänligt sätt i Sverige. Vi har ju ett uppdrag från regering och riksdag, våra uppdragsgivare, att hålla vägarna öppna och framkomliga och dessutom på ett säkert sätt. Och det här är särskilt tydligt på vintern i vinterväghållning, där vi måste ha en hög beredskap för att klara av det här. Det roligaste är att gå ut en söndag morgon och snöa 5-10 cm och få vara ute alldeles själv utan trafik. I Sverige ansvarar Trafikverket för skötseln av de statliga vägarna, alltså främst de stora vägar som förbinder olika orter med varandra. Totalt innebär det cirka 10 000 mil väg som ska hållas framkomlig och säker. Själva arbetet utförs av ett stort antal entreprenörer runt om i hela landet som kontrakteras av Trafikverket. Och det ställs stora krav på de som ska sköta våra vintervägar. De är kvalitetssäkrade. De måste ha planer för dels hur de ska genomföra arbetet. De ska också ha naturligtvis miljöplaner och arbetsmiljöplaner. Och det är ett kvitto för oss också att se att vi har fått en entreprenör som förstår det här arbetet. Vägnätet delas in i olika standardklasser. Det är framförallt trafikmängden som styr den indelningen. Och det är noga specificerat när de olika vägtyperna ska åtgärdas. För en högtrafikerad väg kan gränsen gå vid 2 cm snö, samtidigt som man kan tillåta 6-8 cm snö på en lågtrafikerad väg. Det finns också angivet hur lång tid det får ta att ploga vägarna. Ingen vinter är ju den andra lik. Och det kan förstås vara svårt för entreprenörerna att planera sitt arbete. Särskilt som man hela tiden måste ligga steget före. En hel del åtgärder måste vidtas innan det dåliga vädret kommer för att hålla vägarna säkra och framkomliga. Och här har man hjälp av en mängd olika tekniska system. Vi har ett av världens förnämsta system när det gäller att övervaka och följa väderutveckling och temperaturutveckling utefter våra vägar. Och det heter VVIS. Står för vägväderinformationssystem. Och det är alltså sensorer som känner av yttemperaturer, lufttemperaturer, nederbörd och vindhastigheter för att ge entreprenörerna då ett bra beslutsunderlag när man behöver göra någonting och om man behöver göra någonting. Data skickas bland annat till Trafikverkets trafikledningscentraler som sedan via olika kanaler informerar trafikanterna om det aktuella läget på vägarna. Vi avbryter sändningen för ett viktigt trafikmeddelande gällande trafikanter som åker norrut på E18. Det här med information, det är oerhört viktigt för att kunna planera och göra säkra resor. Till och med avstå från att åka när förutsättningarna är för dåliga. Och det är någonting som vi tack och lov har fått nu med hjälp av ny teknik som inte fanns för 20 år sedan. GPS är ett bra hjälpmedel i det här sammanhanget. Via GPS kan trafikanterna förses med olika typer av information om läget på vägarna. Vi kan ge en information till våra trafikanter på ett helt annat sätt än vi kunde igår. Det ger naturligtvis också våra entreprenörer en stor fördel i att kunna följa var de har sina bilar för att göra bättre produktionsinsatser helt enkelt. GPS-systemet kan till exempel hjälpa till att göra en ruttplanering för att på så sätt optimera entreprenörens insatser. En värdefull hjälp, särskilt när det handlar om mycket snö som ska plogas bort. Vinterväghållning handlar inte bara om plogning, utan till stor del om halkbekämpning av olika slag. Framförallt med hjälp av sand eller salt. Salt används på cirka 25% av vägnätet då ingen annan halkbekämpningsmetod fungerar. Främst på de mest högtrafikerade vägarna och där det ofta är snabba temperaturväxlingar. Saltet som används är vanligt koksalt. Och det har den egenskapen att det sänker fryspunkten ner till minus 8 grader.
Salt förekommer både i fast form och som saltlösning, allt beroende på vädersituationen. Användningsområdena är många, dels i förebyggande syfte då det är risk för frosthalka, men även innan ett väntat snöfall för att undvika att snön fryser fast på vägbanan. Dessutom saltar man ofta i samband med plogning för att vägen snabbt ska återgå till barmarksläge. Man gör en åtgärd och den kan av natur vara i 14 dagar i och med att man har smält bort snön och isen och man har en bar vägbana. Salt är effektivt, men det gäller samtidigt att inte använda mer än nödvändigt. Det arbetas därför kontinuerligt med att utveckla metoder som ger så effektiv saltanvändning som möjligt. På stora delar av vägnätet tillåts en så kallad snövägbana och här används sand istället för salt. Entreprenörerna håller ständig kontroll på väglaget. Med hjälp av ett speciellt instrument får man ett mått på friktionen mot vägbanan i samband med provbromsningen. Friktionstalet visar om det finns behov av sandning. Vi lägger väldigt mycket pengar i vinterväghållning förhållandevis, nästan 2 miljarder kronor årligen, för att hålla de här vägarna öppna under vintern och säkra. Det här har visat sig att det är väl använda pengar, för att de samhällsekonomiska kostnaderna vid ett stopp, ett större stopp, de är betydligt högre än de kostnader som vi i Trafikverket har. Normalt kan man räkna med att det är 10 gånger högre kostnad för samhället än vad vi lägger ner som väghållare. Jag gillar ju när det snöar mycket, det kan komma 2-3 decimeter snö och så har du provbilarna ute och det börjar blåsa lite, då tycker jag det är lite kul att det är lite spännande på jobbet. Det är lite problem men det går bra, då tycker jag det är kul. Ibland när man kommer till de här lite mindre byarna så kan de ju komma ut och göra tömmen upp. Jag älskar mitt jobb, det blir aldrig långtråkigt, det är alltid nya utmaningar att ta tag i.